Jag satt vid sidan av en man som hette Raymond en tirsdagkväll för 8 år sedan. Han var 74 år gammal, pensionerat lärare, rolig type. Den slags man som säger tack till alla i rummet för han lukker ögonen. Datteren hans hade fullt ham in. Hon hållit hånden hans medan anestesiologen förberedde sig. Och jag husker att hon sa till mig, stille, nästan som till sig själv. Han är stark. Han kommer sig igenom detta. Raymond överlevde operationen, men han kom aldrig tillbaka till sig själv. I 6 månader kände inte familjen ham igen. Han glömde namn. Han miste tråden mitt i sättningar. Han satt vid middagsbordet och stirret ut i luften på en måte som fick dattern till att gråta på köknet på. Lägarna hade advart om risikon vid hjärtat. Ingen hade advart om det som skedde med sinne hans. Jag har hållit tusenvis av hjärtar i händerna mina. Jag har stått i operationssalar i 30 år och sett vad kroppen tåler och vad den inte tåler. Och det jag ska fortælle dig idag är nog du inte kommer till att höra i en 7 minuters lägetime. Det är 5 operationer som bär skjulte allvarliga risikoer för dig som är över 60, och informationen om dem kan bokstavligt talt rädda livet ditt eller livet till någon du älskar. Bliv hos mig. Det jag sparar till slutten är det viktigaste jag vill säga idag. Jag tränger att du förstår en ting för vi går vidare. Alla alene är inte problemet. Jag har opererat på 82-åringar som var tillbaka på benen raskare än många 55-åringar jag har sett. Alla är ett tal. Men skröbelighet, det är något helt annat. Skröbelighet är ett medicinskt begrepp. Det betyder att kroppens reserver har fallit under en kritisk gräns. Tänk dig ett batteri som bara är ladet till 20%. Det fungerar, helt till du lägger extra belastning på det. Där ger det efter. Omtrent 40% av alla över 47 visar tegn på skröbelighet. Over 45 er det nærmere 60%. Og det reelle spørgsmålet før enhver stor operation er ikke om du overlever selve indgrebet. Spørgsmålet er om du overlever det som kommer etterpå. De 2 tingene er ikke det samme. Og den forskellen kommer til at betyde mye akkurat nu. Den første operationen jeg vil snakke med dig om er åpen hjertekirurgi på skrøbelige patienter. Koronar bypasskirurgi, det vi kallar CABG, är en av de vanligaste stora operationerna som utföres på äldre vuxna. Tankegången är enkel. Blodåren är tätta. Vi omdirigerar blodet. För den rätte patienten fungerar det utmärkt. Jag har sett det rädda liv som aldrig skulle ha fortsatt. Det är jag stolt av. Men här är det broschyren inte visar dig. Åpen hjertekirurgi kräver att vi stoppar hjärtat ditt fullständigt. Vi kopplar dig till en hjärte-lungemaskin. En maskin som övertar arbetet till hjärta och lungorna dina medan vi opererar. För en 60-åring i god form är det hanterbart. För en 99-åring med nyresvigt, mild diabetes och begyndende kognitiv svigt är den samme maskinen ett simultant angreb på hvert eneste organ i kroppen. Jag har stått i den situationen. Jag har sett det ske. Studier visar att skröbelige äldre patienter som genomgår åpen hjertekirurgi har 30-40% risiko för allvarliga komplikationer. Hjerneslag, nyresvigt, langvarig forvirring, yker på respirator. Hvor op til 15% av højrisikopatienter overlever ikke de første 30 dagene. Ikke fra hjertesygdommen, fra operationen. Her er det jeg vil du skal ta med dig. I dag findes det ofte et alternativ. Det heter TAVI. En kateterbaseret procedur der vi aldrig trænger at åbne brystet eller stoppe hjertet. Langt mere skånsom for en krop som trænger skånsomhed, ikke krig. Spørgsmålet du skal stille kirurgen din er dette. Er jeg kandidat for en mindre invasiv tilnærming? Det spørgsmålet alene kan ændre alt. Den andra operationen handlar om aggressiv ryggkirurgi. Ryggsmärtor i 60- och 70-årsåldern är nästan universellt. Jag känner knappt en patient över 70 som inte har nämnt ryggen sin. Och lösningen som tillbys stadig ofta är ryggkirurgi. Fusioner, dekompression på flera nivåer, metallimplantater in och ut längs hela ryggraden. Någon ryggoperationer är absolut nödvändiga. Det är ingen tvivel om det. Aktiv kompression av ryggmargen som förorsakar lammelse. Det kräver kirurgisk ingrepp omedelbart. Men elektiv fusion för kroniska ryggsmärtor hos äldre patienter. Där är dokumentationen allvarlig uroväckande. En stor studie publicerad i det medicinska tidskriftet Spine fann att hos patienter över 56 hade komplex spinalfusion en komplikationsrate på över 40%. Blodproppar,
infektioner, svikt i implantater och något som kallas nabosegmentsykdom, där ryggvirvlen över och under fusionen begynner att bryta ned fordi mekanikken i ryggraden är permanent ändret. Tänk dig att du sveiser sammen ett ledd i en kjede. De andra ledden må bära extra belastning. Over tid gör de etter. Och här är det som frustrerar mig mest. Smärtelindringen. Studier visar att aggressiv kirurgi för många äldre patienter med degenerativ rygglidelse ikke ger bedre langsiktig smärtelindring än fysioterapi och målrättade injektioner. Ikke bedre, men med dramatisk högre risiko. En kollega av mig, en dyktig ryggkirurg, sa till mig en gång: Carter, någon gånger är den bästa operationen den du ikke gör. Jag tänker på det ofta. Stay with me on this. För det nästa är där det virkelig blir komplicerat. Den tredje operationen är stora kräftoperationer. Och detta är den vanskeligste att snacka om. Fordi når noen hører ordet kräft är instinktet umiddelbart och kraftig. Skär det ut. Fjern det. Bli kvitt det. Jag förstår det fullständigt. Jag ville ha känt detsamma. Men här är det 3 år i kirurgi har lärt mig. Målet med behandling är ikke bara att fjerne svulsten. Målet är att ge patienten flere gode leveår. Och någon gånger, ikke alltid men någon gånger, gör stor kirurgi på en skröplig äldre patient det motsatte. La mig ge dig ett konkret exempel. Whipple-proceduren för bukspyttkärtelkräft är en av de mest komplexa operationerna i hela medicinen. Vi fjärnar delar av bukspyttkärteln, tynntarmen, galleblären, delar av gallegangen. Operationen tar 6-10 timmar. Hos yngre friska patienter kan den rädda liv. Men hos en 1-8-åring med hjärtesykdom och reducerat nyrefunktion kan operationen tekniskt lyckas. Svulsten är borta och patienten dör likeväl innen uker. Ikke av kräft, av operationen. Detta kallas nyttelös kirurgi och det är långt vanligare än någon vill inrömma. En stor studie från American College of Surgeons fann att nästan 1 av 5 äldre kräftpatienter som genomgick stora resektioner upplevde det de kallar failure to rescue. En komplikation uppstod som den svekkede kroppen rett og slett ikke klarte å overleve. Spørgsmålet du skal stille onkologen din er dette. Hvis vi ikke opererer, hvad ser overvågning, stråling eller målrettet behandling ud for en person med min alder og helsestatus? Det spørgsmålet åbner en dør mange patienter aldrig vidste eksisterede. Pay attention to this detail, for det jeg siger nu gælder den 4. operationen også. Elektiv letprotese hos alvorligt syge patienter. Hofte- og knæproteser er blandt de mest vellykkede operationer, som nogen gang er udviklet. Det siger jeg uden forbehold. For den rette patienten er en ny hofte en livsforvandling. Jeg har set det. Det er virkelig. Men for ældre voksne med 3 eller flere alvorlige tillægssygdommer, hjertesygdom, diabetes, kronisk nyresygdom, bærer elektiv letprotese betydelig øget risiko for alvorlige komplikationer. Blodpropper er den største faren. Dyb venetrombose, blodpropper som dannes i benene og kan rejse til lungene, er allerede farlig. Hos ældre patienter med reduceret cirkulation er risikoen væsentligt højere end hos yngre. Læg til lungebetændelse fra at ligge for stille for længe. Læg til sygehusinfektioner. Billedet bliver langt mere komplekst. Her er det, som er vigtigt. Spørgsmålet er ikke, om du nogen gang skal have en let protese. Spørgsmålet er, om kroppen din er i bedst mulig tilstand akkurat nu. At optimere blodtryk, blodsukker, vægt og hjertehelse før en elektiv operation kan reducere komplikationsraten dramatisk. Nogle sygehus kræver nu et formelt træningsprogram, det vi kalder præhabilitering, før de planlægger disse operationer for ældre højrisikopatienter. Det er akkurat rigtig tilnærming. De fleste patienter har aldrig hørt det ord. De burde have hørt det for længe siden. Den 5. og sidste operationen er akut magekirurgi. Og jeg må stoppe op her et øjeblik. For den er anderledes end de andre. Du vælger ikke akutkirurgi. Den vælger dig. En perforeret tarm, sprukket blindtarm, indre blødning. Disse situationerne venter ikke på en rolig samtale på et kontor. Men her er hvorfor den hører hjemme på denne listen. Og känner risikoen på forhånd. Før nødsituationen inträffar. Ändre måten familier tar beslutninger i de skrämmende øjeblikkene. Akut magekirurgi hos patienter over 45 bærer noen av de høyeste dødelighetstallene i hele kirurgifaget. Vi snakker om 30-50% i de alvorligste tilfellene.
Ikke fordi kirurger er udyktige, men fordi en ældre kropp under pludselig traume kæmper på for mange fronter samtidig. Lever, nyrer, hjerte, lunger. Alle rammes på en gang. Og den betændelsesresponsen, som en yngre krop kontrollerer i løbet af dage, kan i en ældre krop eskalere til noget, vi kalder systemisk inflammatorisk responssyndrom. Når flere organer begynder at svigte i rækkefølge, er det lige alvorligt, som det høres ud. Så hvad kan du faktisk gøre med dette? 2 ting. Ignorer ikke magesymptomer. Vedvarende smerte, opblåsthed, ændringer i overføringsvaner hos nogen over 60 fortjener rask medicinsk opmærksomhed. Og fange problemer tidligt betyder at behandle dem, før de bliver nødsituationer. Og har samtale med familien din nu. Ikke i sygehuskorridoren ved midnat. Nu. Hvad er dine ønsker, hvis akut kirurgi er det eneste alternativet? Hvad slags livskvalitet betyder noget for dig? Disse samtaler er ikke morbide. De er en af de kærligste tingene, du kan gøre for menneskene, som vil stå i den korridoren. Her er det, som er den vigtigste delen av alt jeg har sagt i dag. Og dette er grunden til at jeg ville du skulle bli hos mig. Jeg vil fortælle dig om en patient jeg kalder Gerald. 74 år gammel, pensionert ingeniør, skarp som en kniv. Han kom til mig efter at 3 ulike kirurger hade anbefalt åpen hjertekirurgi for en tæt kransarterie. 3 kirurger, 3 anbefalinger. Samme svar hver gang. Gerald var ikke rädd för operationen. Han var rädd för att miste sig selv. Han hade sett kona sig igenom ett stort ingrepp 2 år tidigare. Och hon kom aldrig helt tillbaka till den hon hade vært. Han sa till mig, Carter, hon gick in som kona med och kom ut som en jag måtte ta vare på. Jag har aldrig glömt den sättningen. Där jag gick igenom Geralds fulla profil. Nyrefunktion, skröplighetsskore, kognitivt utgangspunkt. Satt jag mig ned med ham i 40 minuter. Ikke 15, 40. Och jag fortalte ham sannheten. Kirurgi var ett alternativ. Men ett aggressivt medikamentprogram kombinerat med hjerterehabilitering var ett annat. For hans specifikke profil viste dataene sammenlignbare 5-årsresultater mellom de 2 tilnærmingene. Han valgte den ikke-kirurgiske veien. Det var for 4 år siden. For en måned siden sendte han mig et bilde. Han står på toppen af en fjeldsti i Colorado med 2 barnebarn, begge højere end ham nu, og smiler som om han vandt i lotteriet. En kirurgisk anbefaling er ikke en dom. Det er begyndelsen på en samtale. Og du har ret til at stille alle de vanskelige spørgsmålene. Hvad sker, hvis jeg ikke tager denne operationen? Findes det et mindre invasivt alternativ? Hvad ser realiteten af min bedring ud, som for nogen med min alder og helseprofil? Og dette er spørgsmålet, de fleste aldrig stiller. Hvad er din personlige komplikationsrate for denne proceduren hos patienter over 30? Kirurger registrerer dette. De kender tallene sine. En tryg, ærlig kirurg vil fortælle dig. Hvis de virker ukomfortable med spørgsmålet, er det i sig selv information værd at have. This is the part that keeps me up at night. Ikke operationen i sig selv, men alle patienterne, som aldrig fik disse spørgsmålene stilt på deres vegne. Som gik ind uden full information. Som kom ut forandret, ikke bedre. Forandret. Du fortjener bedre end det. Hvis noget jeg sa i dag traff dig. Hvis du känner igen noget du har følt i kroppen. Noget lægen din aldrig tog sig tid til at forklare. Ber jeg dig om en ting. Ikke for mig. For nogen du er glad i. Tænk på en person i livet ditt akkurat nu, som kan stå over for en stor kirurgisk beslutning. En ægtefælle. En søsken. En vän fra jobben eller nabolaget. Någon som är ett dålig morgonvarsling undan telefonsamtalet ingen familj ska behöva motta. Sänd dem denne videon. Du tränger ikke att skriva något langt. Du kan sända den med ingenting annat än jag tänkte på dig da jag såg dette. Det är nok. Det kan være det viktigste du gör idag. Och hvis du vill att jag ska fortsätta att bringa dig informationen legenes timeplan ikke har plass til, er det å abonnere måten du sørger for at du aldrig går glippade. Ikke som en tjeneste du köper. Som en beslutning om att ta vare på dig selv. Jeg læser hver eneste kommentar dere lægger igjen her. Hver eneste en. Fortell mig, har du någon gang fått besked om at kirurgi var ditt eneste alternativ? Og hvad skedde da? Jeg vil vite. Jeg byggde denne kanalen for akkurat den samtalen. Ta vare på dere selv. Jeg ses næste uke.